Vi har shoppat hela dagen. Ja. Du är ganska slut, eller hur? Jag är jävligt slut. Jag är helt slut. Ja. Och nu ska vi testa... Jag tog inte ens hår! Okej, bra, du börjar. Hur håren är du? Du kommer inte klara det. Let's go in. Ja, nu ska vi göra vad de ska göra. Okej, vad sa du?